För mig handlar det om att bygga relationer och förstå när en råvara är som bäst. Alltså lära känna bonden eller producenter och förstå sambandet mellan naturen, årstiden och därmed kvaliteten. Då hittar man de unika, fantastiska, hållbara råvarorna. Restaurang Mull är en gårdskrog här ute på Jannelunds gård där jag lagar en meny på gårdens bästa råvaror just nu. Det handlar ju om att framförallt ta hand om hela råvaran. Och vi skördar ju bara det som går åt den dagen. 7, 8, 9, 10 rätter, lite beroende på om jag är glad eller sur liksom. Min och Adams relation är väl egentligen en kompisrelation har det blivit. Från början var det ju ekologisk bonde och kock, men nu är vi ju även polare liksom. Han har fantastiska råvaror här på gården, grönsaker och djur som mår väldigt, väldigt bra. Och det är precis sådana råvaror som jag vill ha. Och jag tror att det Adam vill ha, någon som förvaltar råvarorna på bästa sätt och visar respekt. Jannelunds gård idag är ju en kretsloppsgård. Det finns lite av varje där vi har liksom gått från att vi hade bara får för 5 år sedan till att idag har kor, grisar, höns, grönsaksodling, spannmålsodling, ärtor, bönor, ja, gårdsbutik, pop-up-restaurang. Så väldigt blandat, diversifierat jordbruk. Att vara ekobonde innebär ju lite djupare tycker jag, att man tar hand om jorden, alltså jorden som vi står på, så att vi kan odla mat på den, men också så att framtida generationer kan göra det, så att vi liksom inte utarmar eller förstör den och vårdar den här biologiska mångfalden, jordhälsan och sånt som vi behöver för att leva på planeten. Ja, jag och Anders, vi träffades för en 5-6 år sedan kanske. Då började han köpa lite lamm härifrån och sen började vi väl prata och förstå att båda drivs mycket av det här med hållbarhet och just det ekologiska. Och så började vi snacka om att vi kanske borde göra någonting ihop. Någon middag kanske med ett litet sällskap. Det finns supermånga härliga grönsaker här på gården, men en av dem som är bäst just nu är broccoli. Stammen är god, bladen är goda och en av rätterna vi kör nu är bladet och sen är topparna tillagade för sig, stammarna tillagade för sig och sen med lite goda tomater och faktiskt lite lamm här från gården också. Ni ska få se. Tänk att få skörda, gå ut och skörda på åkern 5 meter från köket och tillaga det direkt till en gäst. För mig är det oslagbart. Visionen för Mull är ju, som vi ser idag, är ju att sprida kunskap och ordet om hur hållbar mat odlas och tillagas och hur det påverkar smaken och allting som ligger bakom. Precis, och visa att ursprung faktiskt har en betydelse både på smak och på känslan när man äter någonting riktigt, riktigt gott.